visar en rapport från fredsforskningsinstitutet SIPRI. Och nu, kulturdebatt. Blodiga hamburgare, ja eller nej? Du ser kanske så glad och nöjd på något sätt. Ja, kanske inte är en riktigt så kulturdebatt, men det kanske kan bli. Jaha. För SvD har pratat med två stycken kändisar som tycker olika. Vad är det för kändisar? Det är dels det är en städprofil och även professor som heter Marie-Louise Danielsson-Tam. Mm-hmm. Hon har varit med i såna här, flera sådana städprogram. Mm-hmm. Bland annat ett på TV4 som hette Rent hus. Och så var det ett som hette Sveriges städmästare på SVT. Okay. Och henne vill hon veta om det ska vara en blodig hamburgare eller inte. Hon har gått ut och tagit ställning mot blodig hamburgare. Men eller fått fråga? Det framgår faktiskt inte. Men är det liksom av städskäl eller vad? Ja, eller inte städskäl, men det är hygienskäl. Hon är alltså professor i livsmedelshygien. Okay. Hon brukar ofta med, alltså ni skulle känna igen, hon har så här väldigt raffiga glasögon. Mm. Hon är ofta med i Nymo och sånt där, som liksom så expert på bakterier och annat. Vad heter hon så där? Marie-Louise Danielsson-Tam. Ska jag googla? I alla fall. Hon kallar det här för någon, för att grejen är att det har ju varit liksom ganska trendigt med hamburgare ett tag. Eller det får man säga. Ja, men ni vet så här, högrev och typ så här, man ska ha speciellt mjöl till brödet. Det var, nu känns det väldigt ute där jag kommer ifrån i alla fall. Jag är fortfarande med i så en, alltså hamburgare.